I den här uppgiften så ska jag beräkna A1, bestämma A-värdet och ange eventuella maximi- och minimipunkter. Och det första jag gör är att jag tittar på vilka nollställen har den här funktionen. För det kan jag bestämma även om att jag inte vet A. Och den här funktionen får värdet 0 när x är 0, för då blir det här 0, 0 gånger någonting är 0. Eller när parentesen är 0 och det blir det när x är lika med 6. Så nollställen. När x är lika med 0 och när x är lika med 6. Sådär. Och sedan då så tar jag och beräknar integralen för den här då funktionen. För jag vet att integralen ska bli 18. Så då beräknar jag integralen från 0 till 6 av den här funktionen. Nu så har jag ett problem att jag har en parentes här och jag är inte van att integrera det då. Så det jag får göra då det är att multiplicera in ax i kvadrat i parentesen. Så får jag att y är lika med 6 ax i kvadrat minus a x upphöjt till 3. Så då sätter jag in den. Så får jag då 6 ax i kvadrat minus ax upphöjt till 3 dx. Plocka fram primitiv funktion till det här då. Det blir 2 ax upphöjt till 3 minus ax upphöjt till 4 genom 4 från 0 till 6 lika med. Stoppar in 6an istället för x här så får jag 432 stycken a subtraherat med. Stoppar in en 6 istället för x här så får jag 324 stycken a. Och sen när jag stoppar in under gränsen så blir de här båda termerna 0. Så jag har så här många a. Det vill säga jag har 108 stycken a. Och nu visste jag att den här integralen skulle bli detsamma som 18. Så jag får att 108 stycken a är detsamma som 18. Dividerar med 108 på båda sidor så får jag att a är detsamma som en sjättedel. Sådär. Så då kan jag ta och stoppa in en sjättedel istället för a i funktionen. Så får jag att y är lika med en sjättedel x i kvadrat 6 minus x sådär. Och det här då om jag multiplicerar in det här i parentesen så får jag en sjättedel multiplicerat med 6. Det är ju då x i kvadrat. Och så en sjättedel x i kvadrat gånger x. Det blir då minus x upphöjt till 3 genom 6. Så min funktion ser ut så här då. X i kvadrat minus x upphöjt till 3 genom 6. Så. Och då skulle jag ta och bestämma eventuella minimi- och maximipunkter. Och minimi, maximipunkter har y' är lika med 0. Så derivatan är lika med 0. Så jag tar min funktion här och deriverar den. Så jag får y' är lika med 2 stycken x minus 3 stycken x i kvadrat genom 6. Och det här kan jag snygga till som y' är lika med 2x minus x i kvadrat genom 3 delat med 6. Den går dela med 3. Den går dela med 3 så blir det en 2 kvar. Sådär. Och då sätter jag derivatan lika med 0. Så ska det här bli detsamma som 0. Så jag får att 2x minus x i kvadrat genom 2 ska vara lika med 0. Jag kan ta och faktorisera ut ett x här. Så får jag x parentes 2 minus x halva är lika med 0. Och det här är lika med 0 när x är lika med 0, för då är den 0.
Eller när x är lika med 4. För då blir det här 0. 4 genom 2, det är 2. Och 2 minus 2, det är 0. Så där har jag ett nollställe och där har jag ett annat nollställe. Och då kan jag ange maximi- och minimipunkter. Och den första extrempunkten då, eller maximi- eller minimipunkten, den får jag när x är lika med 0. Då tar jag stoppar in x-värdet 0 i funktionen. Så om x är lika med 0 så medför det att y är lika med 0 i kvadrat minus 0 upphöjt till 3 genom 6, det vill säga 0. Så jag har en punkt som är 0, 0. Och så sen om x är lika med 4 så betyder det att y är lika med 4 i kvadrat minus 4 upphöjt till 3 genom 6 på det där sättet. Och 4 i kvadrat är 16. Vi skriver här då lika med 16 minus. Och 4 upphöjt till 3 delat med 6. Det är detsamma som 32 tredjedelar. Sådär. Och 16 minus 32 tredjedelar. Det är detsamma som 16 tredjedelar. Så vi har en annan extrempunkt vid 4,16 tredjedelar. Så det här är en maximipunkt. Och det här är en minimipunkt.